Lektion 1. Semesterplanering. Hej Anna, jag ville få dina tankar om att planera vår kommande resa. Absolut. Jag är så exalterad över att vi ska komma iväg. Vad hade du i åtanke? Tja, jag trodde att vi kunde hålla saker ganska lågmälda och avslappnade. Det låter perfekt. Jag vill bara se till att vi båda har en riktigt trevlig tid. Definitivt. Jag vill inte överboka oss eller packa schemat för hårt. Bra samtal. Det ska vara en chans för oss att varva ner och ladda, inte känna oss förhastade. Exakt. Kanske skulle kunna göra en blandning av några planerade aktiviteter och också bara lämna utrymme för spontanitet. Jag älskar den idén. Att ha en balanserad resplan säkerställer att vi når höjdpunkterna utan att känna oss överväldigade. Absolut. Och jag vill se till att vi har gott om tid att insupa den lokala kulturen och atmosfären. Det är en bra poäng. Att fördjupa oss i destinationen är halva nöjet med att resa. Kunde inte hålla med mer. Jag vill att vi verkligen ska uppleva platsen, inte bara skumma ytan. Fantastisk. Jag litar på din bedömning av att planera detaljerna. Jag vill bara se till att det blir en riktigt avkopplande resa. Du har det. Mitt främsta mål är att vi ska komma tillbaka och känna oss utvilade och föryngrade. Perfekt. Jag är säker på att vad du än sätter ihop kommer att bli underbart. Jag kan inte vänta. Fantastiskt. Jag är glad att du är ombord. Det här kommer att bli en fantastisk tillflyktsort. Jag bara vet det. Jag tvivlar inte på det. Med din planering och vårt lagarbete blir det en resa att minnas. Definitivt. Jag uppskattar att du ger mig din input också. Det kommer att bli jättebra. Absolut. Jag ser fram emot det mer och mer för varje samtal. Samma här. Okej, låt oss börja planera semestern. Lektion 2. Rätt tid att vattna. Hej Anna, jag har undrat. Finns det en bästa tid på dagen att vattna mina växter? Ja, det är en bra fråga. Vad jag vet är det i allmänhet bäst att vattna växter tidigt på morgonen. Tidigt på morgonen, va? Vad är resonemanget bakom det? Vattning på morgonen gör att växterna kan absorbera fukten innan dagens hetta orsakar för mycket avdunstning. Jag förstår, det är vettigt. Och finns det en specifik tid som är idealisk? Eller bara när som helst på morgonen? Helst vill du vattna dem så tidigt som möjligt. Runt 6 eller 7 rekommenderas vanligtvis. Bra att veta. Jag har försökt komma ihåg att vattna på kvällarna, men jag kan se hur det kanske inte är lika effektivt. Exakt. Vattnet är mer benäget att sitta på bladen och jorden över natten, vilket kan leda till svampproblem. Ja, det förstod jag inte. Tack för tipset. Jag ska definitivt börja justera mitt bevattningsschema. Absolut. Tidig morgon är den söta platsen. Växterna kan verkligen få ut det mesta av den fukten hela dagen. Underbart, jag uppskattar att du delar med dig av det rådet. Det kommer att göra stor skillnad för mina växters hälsa. Hjälper gärna till. Låt mig veta om du har några andra frågor om trädgårdsarbete.
kommer att göra. Tack igen, Anna. Detta var verkligen användbar information. Lektion 3, Spirits of Christmas Past. Hej Anna, såg du den där semesterspecialen på TV häromkvällen? Vilken syftar du på? Det bjöds på några festliga program. Den som gjorde ombilden av A Christmas Carol. Du vet, med de 3 andarna och allt. Och ja, jag såg det. Vad tyckte du om deras syn på den klassiska Dickens-historien? Det var riktigt intressant. Jag njöt av hur de inkorporerade moderna element samtidigt som de förblev trogna originalet. Definitivt. The Spirit of Christmas Past var en så trevlig nick till den traditionella versionen. Absolut. Och Spirit of Christmas Yet To kom var så illavarslande och tankeväckande. Jag håller med. Den framtidsvisionen de visade Skroge var ganska nykter. Det drev verkligen meddelandet hem. Säkert. Hade du en favoritanda eller ett ögonblick från hela produktionen? Jag Trio ATT Spirit of Christmas Present var min favorit. Sättet de lyfte fram glädjen och gemenskapen under semesterperioden var så hjärtvärmande. Och ja, julfestscenen med alla lekar och skratt var riktigt bra gjord. Exakt. Den fångade essensen av vad julen handlar om, att mötas, traditioner och sprida glädje. Totalt. Jag tyckte att det var ett bra sätt att kontrastera mot den ensamhet och bitterhet som Skroge upplevde. Definitivt. Det drev verkligen in vikten av att omfamna säsongens anda, oavsett dina omständigheter. Kunde inte hålla med mer. Det var en härlig omformning av en julklassiker. Absolut. Jag är glad att vi båda njöt av att lyssna på det festliga programmet. Jag också. Det är det perfekta sättet att komma in i semesterstämningen. Lektion 4. Förvirring runt om. Hej Anna, kommer du ihåg den där semesterfesten vi gick på häromkvällen? Vad tyckte du om det? Om jag ska vara ärlig så blev jag lite förvirrad av det hela. Kände du inte likadant? Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag är glad att jag inte är den enda som var lite förvirrad. Rätt. Det verkade som om arrangörerna var lika osäkra på vad som pågick. Exakt. Leken och aktiviteterna verkade inte riktigt flyta ihop. Absolut. Och dekorationerna var typ överallt. Inte särskilt välkoordinerad. Ingen skojar. Märkte du hur personalen såg lika vilsen ut som gästerna? Ja. De frågade hela tiden varandra vad de skulle göra. Det var en slags röra. Säkert. Så synd, för semesterstämningen var där, men utförandet föll platt. Totalt. Jag såg verkligen fram emot en rolig, festlig tid, men det slutade bara med att det kändes lite kaotiskt. Samma här. Förhoppningsvis kommer de att lära sig av den här erfarenheten och sätta ihop ett mer snyggt evenemang nästa år. Håller tummarna. Det hade så mycket potential, men dålig planering dämpade verkligen stämningen.
Definitivt. Nåväl, vi hade åtminstone varandra att förlåta med. Haha, absolut. Jag är glad att vi klarade det tillsammans trots förvirringen. Jag också. Här är att hoppas att nästa semesterfest vi deltar i är mycket mer organiserad. Lektion 5. Tips för distansarbete. Hej Anna, jag ville kolla in med dig om hur fjärrarbetet har gått. Det har gått riktigt bra faktiskt. Jag känner att jag har kommit in i ett bra spår med det. Det är fantastiskt att höra. Jag vet att övergången kan vara lite knepig i början. Du har rätt. Det krävdes lite anpassning. Men jag har hittat några strategier som har gjort stor skillnad. Så som. Jag skulle vara nyfiken på att höra vad som har fungerat bra för dig. För det första ser jag till att ha regelbundna incheckningar med mitt team och min manager. Ja, det är ett smart drag. Att upprätthålla den kommunikationen är så viktigt. Definitivt. Och jag har också lärt mig att använda teknik för att hålla kontakten och samarbeta. Bra poäng. Verktyg som videokonferenser och projekthanteringsappar är nyckeln. Absolut. De hjälper till att överbrygga klyftan när vi inte kan vara i samma fysiska utrymme. Excellent. Och hur är det med att hantera din egen tid och produktivitet? Det är en annan stor. Jag har funnit det till hjälp att ha en tydlig daglig rutin och en utsedd arbetsyta. Förnuftigt. Att etablera den strukturen och separationen kan vara riktigt fördelaktigt. Exakt. Det hjälper mig att hålla fokus och undvika de distraktioner som kan komma med att arbeta hemifrån. Jag kan tänka mig. Och jag är säker på att tydlig kommunikation med ditt team också är avgörande. Ja, definitivt. Vi ser till att ha öppna dialoger och ställa realistiska förväntningar. Det är ett bra råd. Det låter som att du verkligen har spikat upp ett effektivt arbetssätt på distans. Jag har definitivt lärt mig mycket på vägen. Men det har varit värt det att hitta det som fungerar bäst för mig. Det är fantastiskt. Jag är glad att du har kunnat få fjärrinställningen att fungera så bra. Jag också. Det har varit lite av en anpassning, men jag känner mig riktigt produktiv och nöjd med det. Excellent. Jag uppskattar att du delar med dig av dessa tips. De kommer att vara till stor hjälp för mig när jag också navigerar på distans. Lektion 6. Livsmedelstransport. Hej Anna, lyckades du få allt på din inköpslista idag? Du vet, det gjorde jag. Jag är faktiskt riktigt stolt över mig själv. Jag kom hem med allt jag behövde. Det är fantastiskt att höra. Vad fick du i slutändan? Jag fyllde på med färsk frukt och grönsaker. Saker som äpplen, broccoli, spenat och paprika. Underbart, de låter som bra hälsosamma häftklamrar. Något annat? Ja, jag tog också lite fullkornsbröd, ägg och lite annat skafferi. Fantastiskt, det är en riktigt väl avrundad mataffär. Jag är säker på att du kommer att kunna göra alla typer av läckra måltider med det. Det är planen.
Jag är exalterad över att vara kreativ i köket den här veckan. Jag slår vad om. Att ha kylen och skafferiet fullt med bra råvaror öppnar verkligen upp för möjligheterna. Definitivt. Och jag försökte hålla mig till min lista så mycket som möjligt för att undvika impulsköp. Bra jobbat. Det är så lätt att bli avstängd i mataffären. Åh, du berättar för mig. Men jag motstod frestelsen den här gången. Stolt över min självkontroll. Som du ska vara. Det är en riktig bedrift. Bra att gå, Anna. Tack. Det känns bra att ha ett välsorterat kök, redo för några goda och hälsosamma måltider. Jag är säker på att det gör det. Njut av alla dina färskvaror och nyttiga ingredienser. Lektion 7. Dekorera Williamsburg. Hej Anna, visste du om historien bakom juldekorationerna i Williamsburg? Nej, jag tror inte att jag är bekant med det. Vad är historien där? Nåväl, på 1900-talet fick en pastor vid namn Der Godwin, som var präst i Williamsburgkyrkan, idén att återuppliva kolonialtidens jultraditioner. Ja, jag förstår. Så han ville ta tillbaka de historiska dekorationerna och sederna från den tiden. Exakt. Han brinner för att bevara den autentiska känslan av en kolonial jul. Det är verkligen fascinerande. Vilken sorts dekorationer och traditioner fokuserade han på? Vad jag förstår uppmuntrade han användningen av naturliga, lokalt framställda material som vintergröna växter, bär och torkad frukt. Åh, det måste ha skapat en så vacker, rustik look. Mycket passande för kolonialtiden. Absolut. Och han återupplivade också gammaldags julsånger och gudstjänster med levande ljus. Vad härligt. Det måste ha känts som att ta ett steg tillbaka i tiden för att fira högtiden. Definitivt. Godwin hjälpte verkligen Williamsburg att bli detta nav för att bevara koloniala jultraditioner. Det är ett underbart arv. Det är fantastiskt att de har kunnat fortsätta med de sederna under decennierna. Säkert. Det är ett så unikt och charmigt sätt att uppleva semesterperioden. Jag skulle älska att besöka Williamsburg runt jul och ta in allt en dag. Jag också. Det låter som det perfekta sättet att komma in i den sanna semesterandan. Lektion 8. Ett lovande partnerskap. Hej Anna, jag ville ha en idé av dig. Tror du att våra företag kan ha nytta av att arbeta tillsammans? Det är ett intressant förslag. Vad hade du i åtanke? Tja, jag har tänkt att våra produkter och tjänster skulle kunna komplettera varandra riktigt bra. Okej, jag är nyfiken. På vilket sätt tror du att vi skulle kunna samarbeta? Jag föreställde mig något slags strategiskt partnerskap eller joint venture. Vi kan utöka vår räckvidd och ta oss in på nya marknader. Det låter ju lovande. Vilka specifika områden trodde du att vi skulle kunna utforska? Kanske skulle vi kunna undersöka att semutveckla några nya produkter eller tjänster. Kombinera vår expertis och resurser. Jag ser vart du är på väg med det här. Det skulle kunna ge oss möjlighet att bli mer innovativa och konkurrenskraftiga.
Exakt. Och vi kan också utforska korsmarknadsföring och dela varandras kundbaser. Det är en riktigt smart idé. Jag tror att våra företag har många synergier som vi skulle kunna dra nytta av. Absolut. Jag känner att det kan vara en win-win situation för oss båda. Jag håller med. Detta är definitivt värt att utforska vidare. Vi borde sätta upp ett möte för att diskutera möjligheterna. Låter bra. Jag är verkligen exalterad över potentialen här. Jag tror att detta partnerskap kan vara transformerande. Jag också. Jag är glad att du tog upp det här. Det är en möjlighet som vi inte bör låta gå förbi oss. Definitivt. Jag ser fram emot att arbeta tillsammans med detta. Anna. Lektion 9. En nystart. Hej Anna, hur går det? Du verkar lite nere. Du vet, jag har bara känt mig lite överväldigad på sistone. Men jag tror att jag är redo för en nystart. Jag är ledsen att höra det. Vad har tyngt ner dig? Bara det vanliga. Arbetsstress, personliga problem, sånt. Men jag är fast besluten att vända på saker och ting. Jag förstår. Tja, du vet vad de säger. När livet ger dig citroner, gör limonad, eller hur? Exakt. Det är dags för mig att ta kontroll och fokusera på det positiva. Det är en bra attityd. Har du några specifika planer i åtanke för att komma tillbaka på rätt spår? Det gör jag faktiskt. Jag ska försöka reda ut och organisera mitt boende. Det känns som ett bra ställe att börja. Ja, det gamla i rent hus, rent sinne i metoden. Jag gillar det. Definitivt. Jag tror att rensa ut den fysiska röran kommer att hjälpa mig att rensa mitt mentala utrymme också. Absolut. Och du vet vad de säger, en nystart börjar ofta med ett rent blad. Kunde inte hålla med mer. Jag ser verkligen fram emot det här nya kapitlet, John. Jag kan berätta. Det är som att trycka på återställningsknappen, eller hur? Exakt. Jag känner mig energisk bara jag tänker på det. Det kommer att bli jättebra. Jag är glad att höra det. Jag tvivlar inte på att du kommer att krossa denna nystart. Gå och hämta dem, Anna. Lektion 10. Fredliga resolutioner. Anna, jag är verkligen oroad över tillståndet i världen just nu. Alla konflikter och våld som pågår. Jag vet, det är så nedslående. Det känns som att det är så mycket splittring och oroligheter, eller hur? Absolut. Jag förstår bara inte hur vi inte kan tyckas hitta fredliga lösningar på dessa problem. Du har rätt. Om vi inte kan erbjuda människor en konstruktiv väg för att ta itu med orättvisor, kommer våldscykeln att fortsätta. Exakt. Vi måste fokusera på att främja dialog, förståelse och icke-våldsstrategier. Definitivt. Att tillgripa våld och aggression föder bara mer hat och instabilitet i det långa loppet. Exakt. Om vi vill skapa en mer rättvis, harmonisk värld måste vi vara villiga att lyssna och kompromissa. Absolut. Diplomati,
Medling och empati är nycklarna till att lösa även de mest förankrade konflikterna. Kunde inte hålla med mer. Vi måste modellera dessa värderingar om vi förväntar oss att se varaktig, positiv förändring. Absolut. Det är det enda sättet att bryta sig loss från denna nedåtgående spiral av konflikter och vedergällning. Överens om. Vi måste vara den förändring vi vill se i världen, vet du? Definitivt. Om vi inte kan hitta en fredlig väg framåt, fruktar jag att konsekvenserna kommer att bli svåra för alla länder på denna planet. Det är det som oroar mig mest. Vi är alla i det här tillsammans, trots allt. Vi måste hitta ett sätt att samexistera. Kunde inte hålla med mer, John. Vi måste fortsätta driva på för icke-våldslösningar, oavsett hur skrämmande utmaningen är. Absolut. Det är det enda sättet att skapa en mer rättvis, harmonisk framtid för alla. Lektion 11. Morgonrutin. God morgon, Anna. Hur har din dag gått hittills? Morgon, John. Det har varit en ganska bra dag. Jag har faktiskt precis kommit tillbaka från min morgonrunda. Åh, trevligt. Jag har tänkt börja springa igen. Hur hittar du motivationen att göra det varje dag? Det hjälper mig verkligen att känna mig energisk och fokuserad under resten av dagen. Dessutom är det ett bra sätt att börja morgonen. Det är fantastiskt. Jag har alltid kämpat med att upprätthålla en konsekvent träningsrutin, om jag ska vara ärlig. Jag känner igen känslan. Det kan vara svårt att göra det till en vana. Men när du väl gör det blir det så mycket lättare. Några tips du kan dela med dig av. Jag skulle gärna komma tillbaka till en vanlig träningsrutin. Nåväl, nyckeln för mig var bara att göra det till en icke-förhandlingsbar del av mitt dagliga schema. Jag spärrar av den tiden på morgonen. Ja, jag förstår. Behandla det som ett viktigt möte snarare än något valfritt. Exakt. Och jag tycker att det fungerar bäst att gå först på morgonen innan några andra ansvarsområden dyker upp. Det är väldigt vettigt. Jag brukar vara ganska bra på att hålla mig till rutiner på morgonen. Där går du. Börja dagen med träningspass och du kommer att känna dig så duktig. Jag ska definitivt ge det ett försök. Tack för tipset, Anna. Förhoppningsvis kan jag komma tillbaka till en bra träningsrutin. Jag är säker på att du kan göra det, John. Ha bara tålamod med dig själv och prioritera det. Du har det här. Uppskattar uppmuntran. Jag känner mig motiverad att ge det ett försök. Lektion 12. Bekämpa sexuella trakasserier. Hej Anna, har du hört talas om de nya lagarna som syftar till att stävja sexuella trakasserier? Ja, det har jag. Det är på tiden att vi vidtar kraftfullare åtgärder mot detta oacceptabla beteende. Absolut. Dessa nya policyer har utformats för att lära människor att sexuella trakasserier är fel. Exakt. Hårdare straff och mer omfattande träningsprogram är avgörande. Överens om. Vi måste sända ett tydligt budskap om att den här typen av beteende inte kommer att tolereras. Säkert. Och jag är glad över att se en större betoning på att ge offren möjlighet att träda fram.
Jag också. Att skapa en säker, stödjande miljö är så viktigt för att ta itu med detta problem. Definitivt. Jag tror att dessa nya åtgärder kommer att räcka långt för att främja en kultur av respekt. Jag hoppas det. Det har dröjt länge, men jag är optimistisk att vi är på väg åt rätt håll. Absolut. Detta är ett viktigt steg, men det finns fortfarande mer att göra. Utan tvivel. Att ändra tankesätt och beteenden tar tid, men det är en nödvändig och ädel kamp. Definitivt. Vi har alla en roll att spela för att utrota sexuella trakasserier från vårt samhälle. Överens om. Med engagemang och vaksamhet tror jag att vi kan skapa en säkrare och mer rättvis värld. Jag kunde inte hålla med mer, John. Detta är en fråga som påverkar oss alla och vi måste anta utmaningen. Absolut. Jag är glad att vi ser vikten av dessa nya initiativ. Lektion 13. Utforska tågresor. Hej Anna, jag pratade med en vän häromdagen som föreslog att jag skulle försöka ta tåget istället för att köra nästa resa. Åh, det är intressant. Jag har inte tagit tåget på ett tag, men jag minns att jag njöt av det. Vad fick din vän att rekommendera det? Tja, de sa att det är ett mycket mer avkopplande och miljövänligt sätt att resa, plus att du bara kan luta dig tillbaka och njuta av landskapet. Det är en bra poäng. Tåg är definitivt ett mer hållbart alternativ jämfört med att köra. Och landskapet kan vara riktigt vackert. Exakt. Jag är fascinerad av tanken på att bara kunna luta sig tillbaka och låta någon annan köra, så att säga. Ja, det är en trevlig omväxling från att behöva fokusera på vägen hela tiden. Du kan faktiskt använda tiden mer produktivt. Definitivt. Min vän sa att jag kunde få jobbet gjort, läsa en bok eller bara se världen gå förbi genom fönstret. Det låter tilltalande. Dessutom behöver du inte oroa dig för trafik eller att hitta parkering när du kommer till din destination. Det är sant, det är ytterligare ett stort plus. Jag börjar förstå varför tågresor kan vara värt att testa. Jag tycker att du ska gå på det. Det är ett riktigt trevligt och bekvämt sätt att ta sig runt, enligt min erfarenhet. Okej, du har övertygat mig. Jag ska överväga att boka en tågresa för min nästa resa. Tack för uppmuntran, Anna. Lektion 14. Förutsäga vädret. Hej Anna, såg du väderprognosen för idag? Ja, det gjorde jag. Det stod att det skulle bli riktigt kallt, eller hur? Det stämmer. De krävde temperaturer under fryspunkten hela dagen. Det är konstigt. Det känns inte så kallt ute just nu. Jag vet, jag var också lite skeptisk. Väderrapporterna verkar inte alltid stämma. Så sant. Ibland överdriver de eller missar helt enkelt målet. Exakt. Jag har förstört planer förut eftersom prognosen var långt ifrån. Jag också. Det kan vara riktigt frustrerande när du fattar beslut baserat på väderprognoserna. Definitivt. Jag antar att vi bara måste ta de prognoserna med en nypa salt ibland. Absolut.
Meteorologerna gör sitt bästa, men moder natur kan vara oförutsägbar. Jag skojar inte. Jag är bara glad att det inte är så kallt som de sa att det skulle vara idag. Jag också. Det här är faktiskt ganska behagligt väder, allt taget i beaktande. Du har rätt. Jag är glad att vi inte behövde ändra våra planer på grund av prognosen. Samma här. Ibland är det bättre att bara titta utanför och se själv istället för att lita på förutsägelserna. Helt klart en bra läxa att tänka på. Man kan inte alltid lita på väderprognoserna, det är säkert. Lektion 15. Rumsbekvämligheter. Hej Anna, hur har hotellrummet behandlat dig hittills? Det har varit jättebra, John. Rummet är riktigt trevligt och bekvämt. Fantastiskt, jag är glad att höra det. Vilken typ av bekvämligheter har den? Tja, till att börja med, det finns en anständig stor garderob där jag kan hänga mina kläder. Det är bekvämt. Det är alltid bra att ha lite förvarningsutrymme. Exakt. Och badrummet är verkligen rent och modernt, med fina toalettartiklar. Skönt, det är viktigt när du är borta från hemmet. Hur är det med resten av rummet? Sängen är superbekväm och det finns ett trevligt stort skrivbord om jag behöver jobba lite. Låter perfekt. Har rummet några andra användbara funktioner? Ja, det finns ett minikylskåp som är bra för att ha lite snacks och drycker till hands. Och det är praktiskt. Och jag antar att det också finns en TV för underhållning. Definitivt. Och wifi-anslutningen är riktigt snabb, vilket är avgörande för mig. Fantastiskt. Det verkar som att de har tänkt på precis allt. Ja, jag är verkligen imponerad av den övergripande inställningen. Den har allt jag behöver och mer. Utmärkt. Jag är glad att du njuter av din vistelse. Låter som ett ganska välutrustat rum. Absolut. Det gör min affärsresa mycket bekvämare och bekvämare. Det är fantastiskt att höra. Ibland kan de små sakerna göra stor skillnad. Säkert. Detta hotell har definitivt överträffat mina förväntningar hittills. Underbart, jag är glad att höra det. Njut av resten av din vistelse. Anna.